Nästa sång skrev jag 1972. Den kom i alla fall på skiva då. Det var Holaband Bolabands signaturmelodi. Under alla år när vi spelade. Jag spelade inte den här sången från 1976 till 1996. När vi återförenade bandet igen. Sen har jag smygspelat den fram till vi återförenades i somras igen. Somliga sånger behöver liksom ligga till sig. De blir bättre med åren. Och vad kan väl vara mer aktuellt än en sång som handlar om härskare som störtas från toppen av sina pyramider. Och det har de gjort i Egypten. Och det har de gjort i Tunisien. Och med lite hjälp har de också gjort i Libyen. Och upproren pågår. Och det är ett uppror mot den världsordning som berikade ett litet fåtal i toppen i världen och i dessa länder. Mot en världsordning som ser den ekonomiska vinningen som högsta mål. Och därför inspirerar de här upproren i Nordafrika och Västasien också människor i Lissabon och i Aten och i Paris och i New York. Upproret mot nyliberalismen sprider sig över världen. Och vad vi möjligen ser är början på den kapitalistiska ordningens undergång och fall. Jag är en av dem som slavat på kung Keops pyramid. Och det är vi som jobbar nere invid foten. Och vi sliter och vi svettas för att inte tappa tid. Och det är synd om de som inte fyller kvoten. Och om man en gång kommit hit blir man aldrig mera fri. Om man slutar här så slutar man i gropen. Men om kungen sägs att han är son av solen. Bakom 15 dubbla reglar, bakom 15 dubbla lås. Håller rikedomen hov i maktens salar. Här finns ingenting som hotar, här finns ingenting som stör. Här är tankarna och rummen lika svåra. Och om någon måste dö, eller några ska ha spö, finns det andra som kan verkställa besluten. Hit hörs aldrig ångestropen eller tjuten. Men när natten blir lång brukar vi sjunga en sång som de som styr oss kan höra i vinden. Om ett folk som levde en gång ville bygga ett torn som skulle räcka ända upp till himlen. Men ju högre
längre man kom, ju mera skilde sig de som bodde där uppe ifrån. De andra, och till sist blev tonet så högt att de där uppe och ner inte längre förstod varandra. Då rosade tornet samman, så det verkar som om det i varje tid och i alla sorters folk finns några som vill skapa pyramider där de själva sitter överst och har makten i sin hand, medan de som lever nedanför dem lider. Men om de där uppe i det blå inte längre vill förstå, utan föraktar alla dem som ger dem mat, ska pyramiderna till sist bli deras grav. Tack.